Då har vi en härlig anrättning framför oss. Det är alltså en blomkål, kallad ovanför den med mis. Och han utgår från blomkålen. Serveras med tempererad hälleflundra och kungskrabban. Enligt tävlingsreglerna då, så ska det ju vara 50 gram hälleflundra och 50 gram kungskrabba. Och då har vi ju kungskrabba här under. Som är viktig att ta del av. Och sen har vi då den friterade. De här bitarna ska väga 50 minst och den här ska då väga 50 minst. Det är bara för att inte det ska bli för små konstiga portioner så har vi bestämt så. Och den hälleflundra som ligger här på tallriken. Först den är rökt i äppelspån i 15 minuter. Och sen så har han rimmat den. Och sen så har han bakat den i... Nej, han har faktiskt bara sotat den på hällen. Som man kallar det för tempererad hällristad hälleflundra. Väldigt mild och fin hälleflundra. Röksmaken. De där äppelspånen tar inte alls överhand, vilket man kan... Vad är rädd för? Är det en krabbsky som vi har här i botten, Maja? Det är det. Vi har det skummet tillsammans. Det är skum på kungskrabba. Och så har vi då de här torkade blomkål, råblomkål, som är friterade blomkål, ättikskräm. Det är väldigt, väldigt mycket givetvis blomkål. Men det fungerar ju när man gör det på olika sätt. Syltad, friterad och torkad blomkål. Den syltade har ju den här härliga... Sötsura smaken. Bra rätt, fräckt. Vi lämnar lite till Johan så att han blir arg på oss. Kommer han att få den här tallriken sen? Om man har tur. Den ska väg till fotografering sen. Jag gillar att göra lite mer crossover. Det var alltså Manfred Nilssons hälleflundrarätt som vi nu har smakat. Väldigt bra balanser. Han har fokuserat på blomkålen. Massa olika varianter på blomkålen tillsammans med då den här friterade krabban som är krispig och fin, mild rök, hälleflundra, äppelsmak, intressant, krämen i botten som gör att det blir fylligt och fint.